Välkommen till en ny film. Det här är en video som vi har sett fram emot länge, kan man säga. Det har varit klart i någon månad, men jag tänkte att det var lika bra att vänta med en film tills vi har fått tillgång, helt enkelt. Vi har ju då köpt det här, jag och min sambo. Huset är ju där borta, om man filmar ditåt. Så det är en liten tomt, en liten gård. Och så är det en nybyggd maskinhall. Den är byggd för skogsmaskiner, så att det var jäkligt turligt att vi lyckas hitta det här då. Så att det här känns riktigt kul, och här inne kommer vi då göra projekt, och vi kommer börja redan nu. Så att det kommer bli både projekt med att fixa till hjullastaren, och så kommer det bli projekt med gamla skotaren, fixa till grävaren. Men det största projektet blir väl kanske att fixa till både här ute, planen, men även maskinhallen. Här är ju, ja, det ser inte jättebra ut här nu. Det är som sagt ganska nybyggt, så att det var ju skog här tidigare, så de har ju grävt till här då och grusat lite. Men det jag kommer börja med nu i veckan är att försöka gräva till. Jag vet inte hur det syns, men det är väldigt ojämnt. Så att jag kommer gräva så det blir jämnt här, och så kommer jag ta bort den här lilla, vad det nu är för något. Och min förhoppning är att jag klarar det utan att köra hit massa material för det. Vi får se hur det går. Men här är det för mycket material, så jag kommer ta härifrån och lägga där. Och så har vi ett till problem. Det lutar ner mot hallen, så att det rinner ju som vatten så. Vilket inte är jättebra, kanske optimalt. Så att jag kommer ju plana av lutningen lite här, och så kommer jag göra en tydlig lutning åt sidorna, så att vatten kommer rinna ner, men bort från byggnaden då. Och så kommer vi väl fortsätta med den här lutningen hela vägen bort. Sen när vi är klar med det, så kommer vi grusa på, ja, jag har faktiskt ingen koll på vad man ska ha, men typ som de här högarna kanske. Jag tror att det är 0,90. Det är dock väldigt fin 0,90, för det är jättemycket klent material i det. Så att jag tror att det ska göra sig ganska bra här. Sen har vi ett projekt som vi kommer leja bort till någon snickare. Jag har väl inte hittat någon än, jag har inte sökt heller, men vi har lite AI-bilder vi kan klippa in. Vi kommer göra en, vad ska man säga, carport här, kallgarage, så vi kan förvara lite grejer så att det inte ser så ratigt ut. Den är lite mer än 20 meter lång, eller typ 20, och så tror jag den var lite bredare än 10 meter. Jag har faktiskt inte mätt, men det var över 200 kvadrat i alla fall. Ja, så här ser det ut invändigt. Det är ju lite skitigt här nu. Vi kommer ju städa både golv. Jag tänkte faktiskt först att jag skulle behandla golvet, men det kommer nog inte behövas, för det är jättefint. Och som sagt så hade de ju skogsmaskiner, eller har skogsmaskiner, de som byggde det här, så att plattan är ju gjuten för att man bara ska kunna köra in här. Riktigt tjock och fin. Så att allt är som förberett för stora maskiner. Men det blir mycket städning som jag sa med golvet. Vi ska hit någon skurmaskin. Jag har lite tur. Svärfar håller på med sånt. Han kanske kan hjälpa mig lite. De har ju tvättat inne, så att väggarna är ju ganska skitiga, både utvändigt och invändigt, med fettklumpar och grejer. Så att det ska vi städa upp också. Och få en fräsch grund. Sen ska vi ta bort det här draperiet som just nu, till att börja med. Som sagt, vi kommer inte tvätta någonting här inne, är planen i alla fall, utan det blir väl att tina av grejer. Men det vi kommer göra allra först är att ta hit en firma som ska rena vattnet. Just nu är det en gräddbrunn, och så är det ganska skitigt vatten. Jag har inte tagit några vattenprover, jag vet bara att det inte går att dricka. Och så är det väldigt mycket kalk. Så att de ska bygga något reningssystem för det. Sen har vi även lite AI-bilder hur vi har tänkt. Vi kommer göra en hörna här med en liten byggnad. På nedervåningen ska det vara toalett för anställda då. Så slipper man gå in till huset om man är här och skruvar. För firman kommer ju hyra den här hallen och använda den.
Och sen på övervåningen ska vi ha fikarum och lite soffor och sånt. Vi kan klippa in en AI-bild på det. Den är dock inte komplett, för det som saknas på den är att vi ska ha en liten, vad ska man kalla det, landgång eller övervåning här uppe. Så att jag tänker att cirka, vad kan det vara, 2,5-3 meter ut så här uppe då, under fönstren kommer det gå en övervåning bort mot pallstället. Och så kan vi ha lite förvaring och grejer här uppe då. Sen tror jag att vi kommer ha en spiraltrappa. Det finns ju för- och nackdelar med det. Men jag tror att vi kommer ha en sån då upp här som kommer vara till övervåningen och till loftet. Och sen till det här loftet här uppe så tror jag att vi kommer göra en liten öppning. Så man har ju trucken, så vi kommer kunna, om man ska hämta några grejer, det är sånt vi kommer använda jättesällan, så kommer vi kunna lasta det med trucken. Så jag tror att det kommer funka med en spiraltrappa. Det blir ingenting vi ska bära grejer i. Och under det kommer vi köra arbetsbänkar, verktygslådor, allt sånt. Så då har vi det samlat här. Kanske att vi gör en liten svetshörna där inne i hörnet. Förra ägarna har förberett för det och dragit dit vatten. Ja, ventilation vet jag inte. Det är ju bara den där lilla fläkten. Vi får se om det funkar, annars får vi bygga in något bättre. Men här kommer vi trivas. Ja, det var en liten snabbtitt kan man säga. Och lite hur vi tänker kring framtiden. Som ni förstår kommer det ju bli som en serie när vi fixar till liksom själva garaget och byggnaden och planen och allting. Och så kommer det bli många olika serier då på hjullastaren, grävaren och när vi skruvar här inne. Så att det här kommer ju underlätta både för verksamheten men även bli roliga filmer för er, hoppas jag. Så att nu kommer vi kunna skruva mycket på vintertid också. Jag gissar att nästa video, alltså liksom, vad ska vi kalla, del 2 i den här serien, kommer bli när vi börjar fixa här ute. Så att tack för att ni har tittat, så ses vi i den videon.